Visste du att hästar också har jättebra luktsinne och tycker det är lika kul som hundar att leta upp saker? Och särskilt då godis eller så. I detta fallet har vi morötter, men man kan ju också lägga ut till exempel lucernhack eller sina vanliga pelletsar eller så. Och de är faktiskt jätteduktiga på att leta upp de här morötterna. Jag trodde inte det i början, för det är ganska så nyligen jag har lärt mig det här att hästar tycker det är jättekul med fodersök. Här kommer Peppe. Får vi se om han kan hitta några morötter här kanske. Vi slänger ut lite till här borta också. Några till. Och här kommer Haley också. Han hittar morot på direkten. Hittar Peppe lite mera morötter också. Hej Haley. Hej Peppe. Vad duktiga ni är, hästarna. Är det kul att leta morötter? Mm. Kan vi se. Här hittar Peppe lite flera morötter. Där var en till. Och Hailey hittar också flera. Så det här tycker de är jättekul. Och det här stimulerar ju också hästarnas fodersök. Alltså att födoletande, att leta efter mat. Så det är väldigt nyttigt att göra det här med hästarna. Gillar du det här eller tycker någon annan borde prova med sin häst, så tryck tummen upp och så dela eller tagga en kompis som du också tycker borde prova det här. För fodersök är jättekul. Ha det så gott. Hej hej!